Spel man håll fast vid din gamla fiol, för hon är din farkost i natten. Hon ska föra dig hem bortom stjärnor och sol, över lugna men lömska vatten. Hon är ditt skepp i en främmande rymd, som frälser ditt hjärta från världen. Hon vaggar din tanke från verklighetsskym till sömns nu på långa färden. Hem till ditt drömland, dit längtar du än. Aldrig någon tvekan om saken. När brännvinet väckte din slumrande sträng, du var döende allt för vaken. Och aldrig du slutar att drömma igen, i evighet måste du spela. I tystnaden vakar en endaste vän vid kistan din gamla.